försöker med. Det var fina hästar du har. Ja, tack. Är det din, din privat? Det är mina bägge två. Är det? Ja. Oj, oj. Har du ingen häst du då? Den är inte här. Nej. Nej, den är hemma. Den är hemma, ja. Ja. Hur länge har du haft häst där med satt? Jag har haft häst i 3 år. Oj, är du norsk? Nej, svensk. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Jag tror det var 3 år. Det ser man i Norge. Jaha. Mamma, ja. Det var ju fantastiskt det här nu. Vad ska du göra med häst idag? Vi har ponnyridning. Vad för något? Ponnyridning? Ponnyridning, alltså barna får rida. Ja, no, inte jag det. Nej, du får nog inte rida. Nej. Inte för stor tror jag. Någon tid ska det, en tid ska det invigning här, vet du? Vi börjar nog 11 tror jag. 11, ja. Då får du lycka till då. Tack så mycket. Nej.